vi få presentera de som ska sjunga för oss ikväll och spela till. Och det är då Monica Andersson och Anders Skog. Två hälsingar. Välkomna till oss. Har insett, eller rättare sagt Beatles har insett det, som många andra av oss också kanske har insett, att man kan inte köpa kärlek för pengar. Och det är vad ni tänker berätta om. Can't buy me love. Och Anders. Den här utställningen, det har jag, tror jag, redan sagt. Mm, jag bor i Kilafors. Och jag bor i Härtsjö, lite utanför Bollnäs. Jaha, så ni har ett visst avstånd eller, när ni inte sjunger ihop då och spelar. Förflutet i den här branschen får vi höra lite. Monica? Ja, var ska man börja någonstans? Ja, tidigt från början. Börja väl med, som alla andra, talangjakter och sånt här. Mm. Frukostklubben med Göte en gång. Nämen. Ja, vi kommer på här. Men det är länge sedan. Storband har jag hört. Ja, jag sjunger med storband. Jag sjunger i kyrkor och jag visaftnar, jazzklubbar. Allt möjligt. Allt möjligt. Ja. Kyrkor också. Mm. Då är du med, Anders, också, va? Jaha. Mm. Skulle vi kunna få höra någonting från den kyrkliga repertoaren rent av? Det skulle vi kunna göra. En psalm kanske ligger bra till hands. Jaha. En psalm ifrån nya psalmboken som heter Jag kom inte hit för att jag tror. Jag kom inte hit för att jag tror. Jag kom hit för jag behöver dig. Och man har sagt att du är mycket god. Jag har ingen alls som hjälper mig. Kära Gud, nu vet du hur det är. Om jag ej förstår ett enda grand av din högtid, kom då som musik. Eller sitt i bänken. Hjälp mig, oh.
För den texten svarade Britt-G. Hallqvist och musiken. Jag var det Anders Lundmark, tror jag. Vad tänker han på? Vem tänker han på just nu? När han sitter där och låtsas att vi sitter här tillsammans efter middagen med en tv-kanna och gör slut på en kväll. Jag inte är det på mig, det vet jag i alla fall inte på mig, för det har han inte gjort sen vem minns när. Vem tänker han på? Till vem vill han gå just nu när han sitter där och låtsas att vi sitter här och snart tänker lägga oss och snacka lite grann och ha det bra. Och inte är det till mig, det vet jag i alla fall inte till mig, för det har han inte gjort sen vem minns när. Gör någonting, säg någonting, det är snart för sent. Han har redan hittat någon annan. TV-kväll, för TV-kväll klipps trådarna av. Snart är bara tystnaden och kvällarna kvar. Vem tänker på? Det var en visa Ola Adolfsson det där. Vem tänker han på? Vem tänker...